Hej! I den här videon går jag igenom teknik och taktik för MEK, högskoleprovets meningskomplettering. Jag som gör den här videon kallar mig för Aristofanes. Jag fick 2,0 på högskoleprovet och jag har utan att skryta väldigt sällan fel på MEK. Jag har gjort de flesta av de gamla MEK och jag hoppas att mina erfarenheter är till nytta. Med taktik menar jag det som man gör under själva provdagen, när man sitter där i skrivsalen och svettas. Jag har gjort en annan video om strategi, och med strategi menar jag det som man gör när man förbereder sig för provet. Innan jag fortsätter ska jag säga att de meningar som ska kompletteras, de kommer ur riktiga texter. Och de kommer, vad jag kan se, ur forskningsrapporter och, om man får säga så, seriösa skrifter. Det gör att vid tvivel om vilket ord som är rätt, så kan man alltid tänka som så att ordval och åsikter, de ska kunna finnas hos en genomsnittlig professor vid ett universitet. I vilken ordning ska man göra delproven inom verb? Jag har gjort en video om tidsplanering, jag har en länk i beskrivningen. Det passar mig bäst att göra MEK direkt efter ord, alltså att jag hoppar över momentet läst till sist. Och den princip jag då har, det är att jag ska plocka de lågt hängande äpplena först. Och MEK, det ger väldigt många poäng per minut. MEK är verkligen värt att lägga ner omsorg om. Nå, hur gör jag då när jag angriper uppgifterna? Jag börjar med att läsa meningen utan att titta på alternativen. Jag försöker förstå meningen och gissa dess innehåll utan att se vilka möjliga svar som är föreslagna. Och faktiskt ganska ofta så gissar jag på ett ord som stämmer rätt bra med ett av de givna alternativen. Och jag gör för övrigt likadant i ord. Och det här arbetssättet, det fungerar väldigt bra för mig genom att tänka själv först. Så undviker jag kanske någon fint som konstruktören har lagt ut. Jag har ett par punkter att ta upp först. Det första är att meningarna är språkligt korrekta. För det förekommer att något av de föreslagna orden ger ett grammatikaliskt fel. Och i så fall är det alternativet fel. Och jag har exempel på det längre ner. Min nästa punkt. Den kan vara lite svår att förklara. Men det är så att om jag inte hittar något säkert val, vilken sinnesstämning tycker jag råder i texten? Om meningen är positiv, det vill säga den innehåller ord som glad, vinner, berömmer och så vidare, ja, då ska också det sökta ordet vara positivt. Det kan låta konstigt, men titta på det här övertydliga exemplet. Kalle var glad för att han underkändes högskoleprovet. Det är naturligt att vara glad om man klarar ett prov. Och jag tycker att det är någon uppgift i varje prov där det är relevant att tänka i de här känslobanorna. Så den positiva stämningen i den här meningen talar för att det nog är klarade som var rätt. Men det är en sak till. Det här exemplet visar också på den andra regeln som jag hade nyss, att språket ska vara grammatikaliskt korrekt. Det heter ju att man underkänns på ett prov. Och i exemplet ovan saknas prepositionen på. Och det räcker för mig. Saknas en preposition på det här sättet, ja då är meningen felaktig. Så bara det är tillräckligt för att säga att alternativet underkändes inte är rätt. Jag har en punkt till. Och det är att man ska glömma sin expertkunskap. Och jag tar upp den, för jag har en gång missat en poäng på det här. Glöm alltså expertkunskaperna. Anta till exempel att du är expert på svarta hål. Och så kommer det en text som påstår att absolut ingenting kan lämna ett svart hål. Men tänker du, världen är väl lite mer nyanserad än så. För det finns ju en speciell strålning som kan lämna svarta hålet. På extremt lång sikt försvinner ju svarta hål, även om alla inte vet om det.
Då gäller att skala bort den extra kunskap som du har och svara som du tror att flertalet normalkunniga skulle svara. Som sagt, jag sumpar en poäng för att jag tänkte för mycket. Det har hjälpt i både läs och i mek. Därför att jag tyckte att världen var mer komplex än vad svarsalternativen antydde. Och så har jag en punkt till. Och det är att man ska lita på magkänslan. Är man osäker, då ska man gissa det som känns bäst, det som man först kom på. För tänk när vi talar svenska. Det är ju sällan som vi slår upp i en grammatik eller ordbok för att kunna prata. Utan vi känner vad som är rätt. Den här känslan, som man kan kalla för vishet om man vill, den hjälper oss ganska långt. Och det är min erfarenhet att det första alternativet som man känner, det är det rättaste. Så är det så att du känner att du måste gissa mellan två alternativ, ja, ta då det som kändes rätt först. Tänk inte för länge. Och så ska jag exemplifiera med några exempel som jag tagit ur riktiga prov som har givits. Först 2014, hösten, provpass 1, uppgift 25. Den är väl inte så väldigt märkvärdig. Men efter omkring 3 veckors ruvning kläcks kycklingarna som redan från början är ganska någonting och kan följa modern och under hennes ledning söka föda. Vad är det för stämning som råder här? Ja, vi är väl lite beundrande för de här kycklingarna som nästan direkt kan resa sig och leta mat. Alltså ska det vara ett berömmande ord som vi ska hitta här. Och bland de berömmande ord så har vi då försiktig här. Det är väl inte så berömmande, så det sätter jag nolla framför. Försigkomna, ja det är ett bra ord, det är ett plusord tycker jag. Förfördelade, det är det väl inte, de är inte eländiga heller. Förtjänstfulla, ja det är de kanske lite grann att de är förtjänstfulla. Men visst är de väl mest försigkomna, så förtjänstfulla är inte så riktigt. Så rätt svar här, det är B. Det är regeln om positiva ord. Nummer 30. I en uppföljningsstudie fick studenterna göra en utvärdering av övningen. Många ogillade osjälviska fick det orättvisa, alltså de som har tagit och gett ungefär lika mycket, att framstå som dåliga. Man kommenterar också att det osjälviska bröt mot någonting genom att hålla sig för goda för belöningssystemet. Det är alltså tydligen någon forskning här. Där en del studenter är rättvisa, de ger alltså lika mycket till andra som de tar själva ungefär. Och så finns det några andra som är alldeles för osjälviska och det gör att de här helt rättvisa framstår som en snåljåpar. Vad gjorde då de osjälviska? De bröt mot någonting. Det här är ganska svåra ord. Som kanske alla inte kan. Jag börjar med att gå igenom orden här uppifrån. Konvenans. Då säger vi att jag inte vet vad det betyder. Så det blir ett frågetecken för det. Jag tror verkligen på att man ska föra en slags protokoll så här vid sidan om. Legitimitet. Det betyder ju ungefär att någonting är lagligt. I alla fall enligt någon högre lag. Men de osjälviska bryter inte mot någon lag genom att vara lite extra snälla. Nej, så det sätter jag nolla för. Diskrepans betyder ju skillnad någonting. Va? Saker är diskreta, de är olika. De osjälviska bryter väl inte mot någon skillnad? Nej. De bröt ju inte mot någon regel om att man ska vara generös. Nej, så de bröt inte där. Den som tittar kan säga att jag sätter en nolla framför. Och jag sätter ett plus framför det som är rätt. Man skulle kunna sätta ett minustecken istället. Men det avstår jag från. Därför att ett minustecken det ser också ut som ett streck. Så det kan jag tolka och lura mig själv. Genom att jag menar att jag har klarat av ett alternativ.
Så jag föredrar nollor. Det är mitt sätt att arbeta. Nu kan vi se här att av 4 möjliga ord har jag sorterat bort 3. Då måste det vara det fjärde, för ett ord är rätt. Jag kan också tänka mig att konvenans betyder ungefär som konventionell mot det vanliga, hur man bör eller hur man förväntas uppträda. Men här lyckas jag komma fram till rätt svar genom att stryka de felaktiga alternativen. Rätt svar här är A av det skälet. Jag går uppåt ett steg för att visa hur jag jobbar när det är 2 ord. Och det är 2014, hösten, pass 1. Hans vision var ett, någonting, Stockholm. En storstad i stil med New York med nattöppna restauranger, affärer och teatrar. I den meningen var han en radikal modernist, men han var ingen estet. Han såg på Stockholm med ingenjörens ögon, inte med någonting. Här har vi 4 alternativ, och det är så att varje enskilt ord är kanske rätt, men det stämmer inte ihop. Det är ju 2 ord som ska in. Jag har som en liten tabell här då, va? Jag gör inte så särskilt snyggt när jag jobbar här. Hans vision var ett Stockholm som är någonting. Det ska ju vara som New York, va? Ja, urbant tycker jag låter rätt bra, va? Det ska ju inte vara provinciellt, det ska ju inte vara en landsortsstad. Så då faller alternativ B. Ett kommersiellt Stockholm, en storstadsstil, ja, New York är ju väldigt kommersiellt, så jag sätter ett plus för det. Det är möjligt, va, men jag sätter en liten parentes om det, så det är en plus halvt. Ett subkulturellt Stockholm som New York, ja, det är väl knappast. Det ska väl vara i huvudfåran som New York ungefär, så det sätter jag nolla för faktiskt. Och tittar jag på nästa ord. Men han var ingen estet. Han såg på Stockholm ingenjörens ögon. Inte med, ja, inte arkitektens. Ja, det kan väl gå, va? Han var inte arkitekt. Han var mer så ingenjörsinriktad. Så jag tycker en plus, vänta, en parentes. Det stämmer inte där superbra. Inte med konstnärens ögon. Ja, det skulle väl gå att han... Han var inte konstnär sådär, va? Så det skulle kunna stämma. Inte med entreprenörens ögon. Det möjligen skulle det kunna gå, va? Han var ju inte entreprenör, han var en ingenjör. Men det känns inte riktigt bra. Så jag sätter en parentes kring det plustecknet. Regissör var ju inte, så det faller ju bort här. Och här är det nu inte så väldigt självklart. Det är alternativ A. Jag har ett riktigt bra ord. Eller ett som jag tycker är lite halvbra, men kanske går. Här går det väl ändå inte. Här är jag 2 halvbra ord. Nej, jag tror inte på det riktigt. Här är vi 0. Så det får sluta med att det blir alternativ A. Det är det som är mest rätt. Jag tar också upp ett exempel med 3 ord. Jag har sett sådana som rekommenderar att när det är flera ord så ska man börja med det sista ordet. Det är som mest pregnant. Det har inte fungerat för mig. Jag tycker att för att jag ska förstå meningen så ska jag läsa den från början. Så även om det sista ordet kanske är det viktigaste, så börjar jag ändå från början för att jag vill förstå vad jag läser. Det finns åtskilliga argument som brukar användas mot förslaget om en enda regering för hela världen. Det vanligaste är att förslaget någonting och omöjligt. Det som använder detta argument tänker, liksom flertalet av dem som tontong, en världsregering på en världsstyrelse som någonting genom ett avtal. Det här är inte alldeles lätt. I varje prov med 10 uppgifter förekommer det 2 stycken 3-ordsuppgifter. Men jag börjar på mitt vanliga sätt. Det blir som en tabell med 3 kolumner, fast jag inte skriver ut det så väldigt snyggt. Det vanligaste är att förslaget är... Jaha, trivialt. Det betyder att det är så enkelt så att det är ingenting att bry sig om egentligen, va? Jag tycker inte att det stämmer så bra, va? Så jag sätter en nolla här.
Det var alltså förslaget är visionärt. Ja, det är väl en fin vision med en världsregering. Så det tycker jag stämmer. Det vanligaste är att förslaget är arketypiskt. Och då vet jag nog vad arketyp betyder. Det är en sån där sak som är verkligen kännetecknande, grundläggande. Arketypiskt för en bil att den har fyra hjul till exempel och en ratt och så. Men jag sätter frågetecken här. Så. Utopiskt. Ja, utopiskt och visionärt är väl ungefär samma sak. Va? Så där. Nu fick jag upp två plustecken, ett frågetecken för att jag inte kunde ordet. Och så ett jag tycker tar bort trivialt. Anbefaller då. Det som använder detta argument tänker, liksom flertalet av dem som anbefaller, betyder ju egentligen beordrar något sånt där, va? De här anbefaller inte, tycker jag. De önskar sig då. Möjligen, kanske frågetecken, möjligen kan man säga att det är rätt. De som bedyrar, liksom flertalet av dem som bedyrar en världsregering, det här faller väl på att det inte är språkligt korrekt. Man bedyrar inte en sak på det här sättet, va? Man bedyrar en åsikt, man bedyrar inte en regering. Så det sätter jag nolla för, det är dålig grammar, dåligt språk. Flertalet av dem som värdesätter en världsregering, ja men det kan man ju göra, va? Så det är väl bra. Och de som förordar en världsregering, ja det kan man ju verkligen göra. Nu börjar jag luta åt det sista alternativet, det är ju plus för bägge två, men jag måste ju kolla rakt igenom. De som någonting en världsregering på en världsstyrelse som startas upp genom ett avtal, nej det är väl krångligt. Man startar inte upp någonting. Man börjar någonting, va? Det är alltså då duktiga människor som har skrivit det här. De skriver inte starta upp heller. En världsregering på en världsstyrelse som sätts i verket. Som satts i verket. Ja, men det är väl bra, va? Som fått sin grund genom ett avtal. Ja, det kan ju faktiskt vara. Det känns inte så väldigt starkt, men sådär. Det skulle vara möjligt. Som kommit till stånd genom ett avtal. Ja, det kan det väl göra. Nu har jag ett alternativ här. Det då. Det har fått tre stycken plustecken. Det talar ju väldigt starkt för att det är rätt, tycker jag. Så jag satsar på alternativ D här. Men de andra är inte så vansinnigt dåliga allihopa, va? Men det känns ju bäst. Så där. Så ska jag då sammanfatta av vad jag försökte förmedla här. Är författaren glad, lättsen, berömmande? Det kan styra vad som är det rätta svarsalternativet. Och meningarna som man ska skapa är alltid, alltid språkligt korrekta. Och glöm din expertkunskap. Tänk på min historia om svarta hål. Och var inte rädd för att gissa. Och gissa det då som magen kände först. Och titta gärna igenom hur jag gör. Vad som har fungerat för mig. Med att sortera bort de alternativ som i alla fall inte är rätta. Tack för att du tittar så här långt. Och lycka till med högskoleprovet. Hej då!